André Petersson, förpassning utav nummer 4, Morgan Melke. Thank you.
Mattias Malmgren utan assist.
Thank you.
Thank you.
via nummer 16 Patrik Larsson på passning utav Adam Wedberg. Go!
Malmgren, ingen assist som vitt vi vet. Yeah.
Bra.
Flemingsberg utav en utvisning på 2 minuter. Det är Jonathan Karlsson nummer 7. 2 minuter slashing. Ripping. Thank you.
Thank you.
Nummer 10, William Westman, åker ut 2 minuter för interferens. Har ni fint och god fortsättning. Hej hopp!